Jag kanske ska ha en bössa också. Ja, men det är bra. Det fan ligga still i princip. Det kom man på. Det är bra med det. Det gick ju fort. Jajamän. Är det någon som vill kuta och kolla älgtornet? Det är första gången vi tar någon sån här lång skräp. Okej. Ja, det är ju... basically bara en lång skogspromenad. Ja. Det går jättemycket på vägar. Ja, vad ska man få gå i terräng för? Det toppar tid. Men det finns ju bra här. Jo, men alltså, samtidigt med de kommer ju börja tvärs över på kartan. Det är bara lugnt. Alltså det är första 5 minuter, de har ju också börjat gå någonstans. Eller känns det som överkurs? Just nu känns det överkurs, tycker jag. Okej. Hold your breath. Make a wish. Count to three. Tre, Anne. Ja, just det. Uppe där till vänster. Vi går upp här en bit. Stannar vi upp. Kolla oss där. Jag lägger ner för träden här. Godspeed. Yeah, Godspeed. To wish someone a prosperous journey. Respawn är under en under ett ris där. Där under. Sen har vi ammoväskan där. Det är ekorre. Ja, där. Björken där uppe. Mm. Ja, men vi går ner mot vägen. Vilken korsning är det här? Det här är... Den här vägen går ner till korsning till, så har vi ett airfon, så har vi byn. En stor jävla låda där uppe. Så då. Det här bakom oss nu var gula. Först då? Ja, där bak står det någon. Det är han rött på, nu minns jag inte. Jägar kanske.
Jocke. Jocke. Någon som vill gå dit och prata med? Men ingen Airsoft-spelare har ett rött band på mössan. Nej, det känns inte. Nej, det har... Jocke, vi har en flagga framme framför oss. Röd. Ja. Yes, en. Upp. Hjälp till bär. Ta hem den. Och det är en jägare där. Ja, jag tar hand om honom. Han har dead drag. Jag såg en röd flagg. Jaktorn. Ja, där är det något. Ja, är det deras bas? Då måste vi gå runt Snoppsjön. Hej. Har du börjat spela, eller? Nej, jag kom precis. Okej. Okay. Det är därför jag har den här. Så. Kan vi... Får vi genomsöka den? Vi genomsöker dig. Har du någon information? Nej. Ingen karta? Nej. Nej, jag kom sent så hemma. Okej. Okay. Det prickar av den mest olyckliga personen. Okej. Okay. Alla upp till honom. Jaha, var det en trästock? Okej. Okay. Som det ser ut nu, så är röda spån där borta. Träffar en röd död här. Så han kommer ju säga till dem att vi är här. Så vi måste gå runt. Han död eller kom han sent? Han kom sent. Men då kan vi passa på att söka av den här skogen. Vad säger du? Hund där nere. Vad är det? Det är en hund där nere. En hund? En sjön. Sjön, ja. Jo. Jo. Sehr schön, nicht? Ja, ja, jag ser själv. Simon hittade ett dokument. Classified. Är det våra uppdrag? Är det våra uppdrag? Backstory. Backstage. Yes. Samling. Chililand ser kulten som ett hot. Vi är neutrala. Så det vi skulle kunna göra är att alliera oss med byn. Och beskydda byborna. Vi kanske kan hjälpa dem att få något uran eller någonting. Simon hittade en låda. Med det här dokumentet då. Koordinaterna är 13 IOR på kartan. Så om ni dör och går tillbaka till spawn eller mobila spawn. Kan ni välja att gå mot 13 IOR istället. Så... Döjer ni, blir inte sur, utan tar det som ett nytt uppdrag istället och så går ni emot lådan. 13 9. 13 9. Yes, framåt!